Mat.se presenterar Glenn Hysén. Men hallå där Glenn, vad är det som pågår här? Vi ska beställa lite vegetarisk föda idag faktiskt. Jag har med mig Sandra som är vegetarian och hon ska hjälpa mig lite att söka på olika saker. Jag ska visa lite substitut till dina favoriter. Okej. Okay. Ja, vi kan gå, om du scrollar ner lite. Du gillar ju kebab. Det gillar jag Glenn väldigt mycket. Ja då, det funkar alldeles utmärkt. Misstänkte det. Ja. Om du kollar, där. Ser du att det är kebab? Vi testar den. Vi tar en sån. Ja. Ja. Korv. Falukorv. Du kan testa då sojakorv. Jaha, finns det ingen vanlig falukorv på vegetariskt? Ja, men vi kör den här vanliga sojakorven. Okej. Okay. Vad dricker du då? Mjölk, för fan. Det är ju kanon. Ja. Har du mjölk på sån här variant också? Ja. Havremjölk då? Det låter ju för jävligt. Glenn, språket! Ja, men då är vi klara här, antar jag. Mm, perfekt. Ja. Klicka hem. Checkar vi in och så får vi bara vänta på käket. Här kommer grejerna. Ska vi se här. Korvbröd. Ja. Vad är det för vajsing på de här? Här kommer havreskiten, ja. Yes. Och här har vi lite annan. Kebaben. Hallabaloba. Är det kebab? Ja, bra. Grönsaker, eller är det korv? Oh. Ja, det kände jag. Är det här en vanlig sweet and soya? Inga konstigheter i den? Exakt. Nej, vad gott. Så, ska vi börja då? Nu kör vi. Yes, ska vi trycka på här. Mm. Glenn, skräm Sandra. Wah! Det är bara att skicka i, man kan inte göra en massa guys på dem först innan. Eller så. Det är bara skicka i dem. Mm. Ja. Jaha, vad fan. Jag tar bra. Du, det här ser ju ut som vanlig korv och kebab. Exakt, det är sojabön. Det är bara för man ska bli liksom lurad, eller? Mjölk, ja. Havremjölk. Ja, det lät ju sådär. Ja, man skakar den först. Vi testar lite. Ja, okej. Okay. Tar du något glas? Nej, jag kör nog min variant tror jag. En bringare, så. Du kör alltid karaff. Ja, men det, jag vågar nog inte ta allt. Vi får nog testa lite först. Så. Oj, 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 vad ska Glenn säga nu? Det var ett så jävla illa pinkat. Du var inte alltså. Det? Nej. Ja, ska vi se hur det går här då? Vilken vikingastyle du har när du dricker ur kaffan. Vad tror du? Är det något gojs här i eller? Nej, det är vanlig. Det är din vanliga. Och så lite salt och peppar eller? Eller vad ja, man precis. Du kan ju provsmaka emellan om du vill så du vet hur mycket. Nej, det är mycket roligare om man inte gör det. Nej, det är okej. Okay. Ja. Peppar eller vad hör du nu? Ja, det är något sånt. Peppar, ja. Jag tror det räcker. Fan, det är mot silla. Det var inte det? Nej. Ja, bra. Det är nog den som gör att det är bra antagligen. Ja. Här går ju bra, Glenn. Okej, provsmaka nu då. Man ser ju och känner att det är en korv. Mm. Men det är lite tamt, det är liksom ingen smak. Jag tror att det krävs ganska mycket kryddor här om det ska hända något. Nu ska jag testa här igen, ska jag se. Ja, men det går åt rätt håll nu. Va? Får lite grejer på liksom. Kom med din karl. Jag trodde jag var på fritt från början, men det... Kommer du ihåg vad det heter? Vad tror du? Kommer du ihåg vad det heter? Det heter ju kebab. Nej. Men det vegetariska nu som vi lagar. Ja, det var ju den här förkortningen. Umf. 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 Vad brukar man kalla, eller hur ser man att det är ett grekiskt fisknät? Tzatziki. Ja, nu fixar vi bröd. Sen ska jag hämta lite senapketchup. Har vi väl här va? Så. Så får vi testa det här också. Snyggt, kebabsåsen. Din egna Glenns kebabsås. Ja, ska vi se. Mm. Vad tycker du, Glenn? Det är helt okej. Men det är inte som vanligt, Carl. Testa umpfen då. Vi ska testa köttet här också. Ja, helt okej, men det är inte... Det är inte samma som vanlig kebab. Absolut inte. Det finns inte minsta tanke på att bli vegetarian. Nej, definitivt inte. Jag tänkte faktiskt, nu har du bjudit mig på sånt här. Eller sagt hur jag ska göra. Då ska jag kan lära dig att äta kött. Ja,
För att bli vegetarian behöver du köpa umf, sojakorv, mjölk och is.